den här ganska positiva börsmiljön då i alla fall, så har ju du, Jonas, valt ut några bolag som du tror på inför nästa år. Vad har du tittat på? Jag tittar på en bolag som ökar sin vinst och försäljning mycket. Mm. Och det är på prognoser, så det är inte några löften utan det är förhoppningar. Om jag tittar på SME Direkts sammanställning så förväntas vinsten på Stockholmsbörsen öka med 22% under 2017. Då gäller det förstås att försöka hitta bolag som växer mer än det då. Och gärna som växer ytterligare några år till då. Toppar gör Leo Vegas, spelbolaget då, som väntas öka sin vinst med 170%. Nu är det här baseffekter och så, man ska inte läsa in för mycket i det då. Men även året därefter, 2018, så förväntas bolaget växa väldigt, väldigt kraftigt då. Men vi hittar även tungviktare som Elekta, kommer öka vinsten med 50%. Här är ju också lite baseffekt, de har haft det kämpigt då, så att procentuella talet blir ganska högt då. Men sen nästa år då, 2018 då, då förväntas vinsten öka med 22% och det är väl över börssnittet. Så att, ja, men det kanske är så att det är en botten i det här bolaget då. Mm. Så att det finns några sådana som man kan titta på. Kom Hem, även där då, en ganska kraftig vinstutveckling de kommande två åren då. Kan vara intressant att titta på. På försäljning, försäljningsvinnarna, då har vi Fingerprint då, som ju växer väldigt kraftigt. Även där Leo Vegas, Unibet och NetEnt. Så att spelbolagen tillhör ju de snabbväxande bolagen där. Och då får man väl avgöra om man tycker att det är etiskt nog för ens portfölj eller inte då. Men utifrån ett börsperspektiv så kan det vara en liten comeback för de här bolagen som har... Gillar du spelbolag, va? Det finns en strukturell tillväxt i de här bolagen som ur börsperspektiv är svårt att inte gilla. Att, fortfarande så är det så att man spelar väldigt mycket offline jämfört med online. Speciellt om man tittar utanför Sverige. Så det finns en lång, lång resa att göra för de bolagen som kan ta marknaden när man flyttar till online. Och det är ju Betsson och Unibet och alla de här. Och sen till våren kommer även den stora spelutredningen i Sverige. Där vi får se vilken typ av licenssystem det förmodligen blir. Så att det blir ett spännande börsår för spelbolagen. Mm. Så sammanfattningsvis, Leo Vegas, Elekta. Ja, kan vara intressant att Kom Hem kan också ligga där uppe på toppen då. Sen kan man titta på vilka bolag har fått sina estimat höjda mest. Och även här då hittar vi Leo Vegas som en av vinnarna. Orex och Swedish Match och också Elekta då. Då tittar jag inte bara på nästkommande år utan även de två efterföljande åren. Och här har så att säga, samtliga de här bolagen fått ganska ordentliga upprevideringar då. Och det brukar vara symptomatiskt med aktier som går ganska bra. Det är ju inget löfte och garanti naturligtvis. Man måste ju ta det beslutet själv. Men ja, det här är precis som då rankinglistan som Martin plockar fram då. Idéer och tankar som man kan sondera bland då.